Jönköping Södra vinner med 2-1 mot serieledande IFK Norrköping på Stadsvaktsvallen. Mattias Etéus, vad säger du om matchen? Jo, det är en jämn match. Men jag lyckas göra två mål och vinna. Så det är riktigt skönt. Var det rent av säsongens bästa match? Ja, vi har gjort bra matcher tidigare också mot Sundsvall, men då får vi inte med oss alla poängen. Sen klart vi spelar riktigt bra idag och vinner mot serieledaren, så riktigt skönt. Nu har ni spelat bra både mot Norrköping och Sundsvall, men ni har haft tyngre mot lag som Trollhättan och Falkenberg. Passar topplagen er bättre, tycker du? Ja, jag vet inte. Det känns väl som att det har varit lite tillfälligheter också, men annars ja, det är svårt att säga. Det är nog tillfälligheter bra. Per Cederqvist gjorde första målet, sen kvitterade Norrköping, sen satte du segermålet i slutet på första halvlek. Vad säger du om målet? Ja, Cederqvist, jag tror det är jag som sätter upp den. Cederqvist, så håller han emot, går lite ut mot kanten, så kommer Lennartsson på ett överlapp. Kommer ner på kanten, sätter han snett in bakåt på mig, som sätter in den första hörnet. Så ett riktigt bra fotbollsmål. Det var ditt andra mål i årets superetta, vad kan det betyda för egen del? Ja, det är klart att ge en extra skjuts i självförtroende när man har missat en del i de tidigare matcherna när man har haft chanser också. Så det är bara positivt. Du väljer dina mål rätt. Du avgjorde mot Hammarby och avgjorde mot Norrköping. Ja. En slump bara. Nej, det är väl, det känns som att det är en tillfällighet. Men man vet inte, det får framsidan utvisa också.